Känns det konstigt att sitta här i USA på MMS i Minneapolis och prata svenska? Ja, det händer inte så ofta. Det har varit väldigt mycket engelska nu på tal. Ja, det är vad man vanligtvis pratar här borta. Det är ja. Men vi har en bra anledning tycker vi. Mm, ja. Det händer grejer i sommar, eller försommarkanten. Mm. 21 juni, när man bestämt, så är det någonting på gång. Då kör vi en infrastruktur summit och man skulle kunna tänka sig att det blir ungefär som vanligt. Det blir det inte den här gången. Vi har valt lite andra områden bland annat. Men det händer saker med Windows Server. Lite grann. Software, defined, absolut, allting. Ja, det händer. Bortsett från det så har vi lärt oss väldigt mycket. Vi har byggt ett antal storage spaces-lösningar. Den största jag har byggt än så länge ligger på en petabyte. Genererar 2,9 miljoner IOPS. Och fördelat på, var det 22 servrar? Nej, det är 11. Vi ska bygga nu en exakt likadan. Så var det. Bredvid, ja. Så att vi får totalt sett 2 petabyte. Och ungefär 6 miljoner IOPS totalt sett. Det är helt vansinnigt kul. Men det händer. Ja. Vi bygger fortfarande datacenter på löpande band. Och lär oss mer och mer utav det. Så. Vi kommer att prata om Windows 10-utrullning, vi kommer att prata management av Windows 10 med Config Manager och givetvis hålla er uppdaterade på allting som hänt nu de sista halvåret, för det har hänt rätt så mycket kul grejer. Mm. Och det kommer att hända mer saker, bland annat så annonserade Microsoft nu på Build 2017 att Windows Server dyker upp i Windows Insider-programmet. Yes. Sen har man inte sagt så mycket mer om det, men vi gissar lite friskt här och säger att det finns bara ett enda skäl till att den hamnar där, och det är att man förmodligen kommer att gå över till en current branch business liknande modell på Windows Server. Vilket också kanske andra produkter kan göra, det vet vi inte detaljer om, men det känns som att det rör sig på serversidan. Ja, de annonserade ju här idag på MMS 2017 till exempel att nu får Config Manager samma support cycle som Windows 10 och Office 365 har. Ja, där står man så nu också. Följer de liksom varandra, och det är rätt nice. Och man har satt fasta datum, det hade man inte heller, det var lite flytande, 2-3 versioner, men nu vet man att det är 03 och 09 som kommer. Ja. Så att det har utkristalliserat så mycket mer saker, nya verktyg har kommit. Det är helt enkelt en dag för dig som sysslar med Microsoft-baserad infrastruktur. Vi kommer att prata server, datacenter, traditionell server, prata utrullningar, prata klienter, config manager, system center, you name it. Det är du, jag, Marcus och Peter Lövgren som kör hela den dagen. Som vanligt, vi kör det på Rivo Stockholm, vi livestreamar, så är du inte på plats och kan du följa det på nätet hela dagen. Just det. Vi har frågestund, eller säger man, vi tar frågor precis hela dagen och vi absolut älskar frågor också och kan svara dem. Så. 21 juni, signa upp här.